ett femdomarsystem. Och det är då för att man inte ska missa någonting. Och sen är det då en huvuddomare som då samlar ihop domarintrycken. Ett peng till röd. Ett slag mot huvudet. Ett poäng till blå, ett slag mot toppen. Uppledningen. Detta 2-1 just nu. Ytterligare en poäng till röd. Slag mot huvudet. Om det blir kvitterat. Ja, spark mot toppen. 2 poäng till blå. Till röd som fick 2 poäng för spark mot koppen. Ett poäng till röd. 3 poängsledning. 15 sekunder kvar. Det är 10 sekunder kvar. Det gäller för Ville. Eller William att få in. Måste ju nästan få in 3 poängare här. Nu blir det ytterligare en poäng till röd som verkar ta hem den här matchen. Ja, Media passar på när William öppnar upp sig. Och där har vi svensk mästare i Mideja Kakavandi. Vi ska vänta in nästa kadettklass minus 70.